Hej och välkomna till Fredagsdrinken! Fredagsdrinken! Så idag, det känns som att Denise redan har tagit några shots. Men idag så har vi inte en vanlig fredagsdrink, utan idag så har vi Rebecca och Denise instruktionsbok. Woo! Instruktionsdrink. Ja, instruktionsdrink. Instruktionsdrink. Så att vi ska lära er där hemma allt ni kan. Och första avsnittet. Vi ska lära er allt ni behöver. Allt ni behöver. Och detta är då första avsnittet av Rebecca och Denise instruktionsdrink. Och det vi idag ska göra är att vi ska shotta tequila. Mm. Kul. Läskigt. Ja. Farligt. Mm. Och vi ska ge er instruktioner på hur man gör en feminist arg. Ja, och det är vi bra på. Det är vi väldigt bra på. Det är vi väldigt... När ska vi shotta? Jag tänker att vi shottar varje gång vi säger något då. Eller? Jag har skrivit typ 7 grejer. Ja, jag också. Ska vi shotta? Varje gång vi har samma, kanske. Ja, det är kul. Ja. Det är kul. Eller varje gång vi har olika. Varje gång vi har olika? Ja, varje gång vi har olika. Varje gång vi har olika. Oj, den här var ju helt... Oj. Jag är ju jättedålig på att shotta. Vi gör lite sådana små. Ja. Och ni där hemma får gärna... Där. Ni där hemma får gärna... Också kommentera saker som ni gör för att göra feminister arga. Ja? För som ni vet så jag och Denise kallar jag själva inte feminister. Varför kallar inte du dig feminist? För att jag tycker att feminismens, det som är feminism nu inom svensk politik, typ regeringen kallas feministisk. Det finns absolut inte någonting jag håller med om deras politik runt kvinnor och jämställdhet där. Du vill inte bli kvoterad? Nej, jag vill inte bli kvoterad. Jag vill gärna att man utvisar våldtäktsmän och hela den grejen. Mm. Det roliga var att det har ju kommit fram nu att även EU har slagit fram att de vill kvotera in kvinnor i bolagsstyrelser. Mm. Vilket är bara så här helt sjuk sak att vi redan gör i Sverige. Men då ska det också vara på en överstatlig nivå. Då ska EU också komma hit och berätta för oss hur vi ska göra. Jag såg någon arg feminist på Instagram som var arg över att man bara var tvungen att ha 40% av styrelsen av kvinnor nu efter EU-beslutet. Och inte 99%! Ja. Inte, men jag vill gärna se liksom så här länder. Alltså EU, ja, jag vill gärna se typ så här Rumänien. Mm. Moldavien. Ja. Liksom bara försöka implementera detta. Ja, det hade varit intressant att se. Nej, så att det finns ju väldigt många saker som skiljer vad vi tycker och feminismen. Ja, tack jag som frågade Denise. Varför kallar inte jag mig feminist? Ja. Jo, det är för att jag inte gör det. Nej, så. Det är bra. Okej, okay. Vi går vidare. Vill du säga första då? Vad gör en feminist arg? Och det var ju lite på den, nu täcker jag här så att du inte ser. Det Oj, var lite på den också. Samma not där att hur Rebecca gör en feminist arg genom att inte vilja bli kvoterad. Det var bra. Jag vill inte bli kvoterad för att jag känner att min kompetens ska räcka för att jag ska kunna få ett jobb. Och jag vill inte få ett jobb för att, ja, vilket kön jag har mellan mina ben. Mm. Fattar du inte hur sexistiskt det är, Rebecca? Nej, det är helt att du ska otroligt. Bli vald på grund av kompetens och inte kön. Oj. Mm. Nej, det är helt otroligt. Ja, det är helt sjukt. Då kommer vi behöva ta en shot, för min är inte samma. Utan min nästa är att vänsterns politik är dålig för kvinnor. Hur gör man en feminist arg genom att vänsterns politik är... Att man säger det, alltså. Att man säger det? Okej, okay, man måste säga det också. Okej, okay, skål. Skål. Det känns som att detta bara är ett shot race. Okej. Okay. Nästa. Jag har skrivit... Oh. Detta är kanske lite... Att man inte går igång på sojapojkar. Det är faktiskt väldigt kul. Ja. Det är lite liknande min. För att det känns som att feminister gör... Alltså så att dagens feminister går igång på det. Ja. Ja. Min nästa är ju biologi. Hur gör man en feminist arg? Biologi. Ja, bara konstatera fakta så brukar de bli rätt upprörda. Ja, fakta. Det är kul. Hur gör man en feminist arg 101? Säg fakta om biologi. Ja. Så det var faktiskt kul. Men då blir det ingen shot. Nej. Men jag häller upp till... Ja, det var ju likt. Ja. Men jag häller upp till nästa kanske. Ja. Okej. Okay. Vad är din? Konservativa kvinnor. Ja, bara att vi existerar är ju...
gör ju feminister arga nu för tiden. Jo, precis. För att man har en annan åsikt. Mm. Alltså jag känner ju att min existens, speciellt då på sociala medier, gör folk så arga, speciellt då kvinnor och feminister. Det är väldigt många, alltså när man får hatkommentarer så står det ofta så här, feminist och Black Lives Matter i Instagram-bion, som är då väldigt elaka. Mm. Ja, det är det som är så himla roligt, för att varje gång man får en så här riktigt, riktigt avskyvärd kommentar, typ så här, man kan få ibland din jävla pip, gå och dö typ. Mm. Och man bara, jaha, så går man in så här och tittar på deras bio och så står det så här: feminist, Black Lives Matter, bryr sig om mina vackra barn, bryr mig om samhället, alla ska ha lika mycket värde. Och systerskap. Systerskap. Och man bara, okej, alla utom... Alla utom de som har olika åsikter. Men det är så de gör, de vill ju bara shama folk att tycka samma sak. Alltså de mår ju så dåligt själva. Ja, okej, okay, min var... Mm. Okej, okay, detta var lite kanske lite överdrivet, men... Gör en feminist arg genom att inte plugga på Södertörn. Ja, det var kul. Ja, för att alla gör ju den. Det är många feminister. Är det inte typ så här Tobias Hubinett och vad heter han där andra? Skitsamma. Jag vet inte. Henrik Arnstad. Henrik Arnstad är väl typ så här professor på Södertörn. Ah, ja, skål för Henrik Arnstad och Tobias Hubinett. Det känns som det känns som att jag borde börja hälla upp lite mindre. Ja. Okej, ska jag säga en? Ja. Den här sa jag på TikTok en gång. Oj. Förlåt. Tvägla. Den här sa jag på TikTok en gång. Och då blev folk upprörda. Så till och med Therese Lindgren blev arg på mig och kommenterade. Just det, Sveriges största YouTuber fick den is efter sig. Hon blev väldigt, väldigt upprörd. Och det är att vilja fokusera på sakpolitik istället för att acceptera att folk har håriga armhålor. Blev det fel upplägg där? Nej. Nej. Alltså så feministerna blir arga för att man fokuserar på sakpolitik istället för rakade armhålor. Ja, precis. Men min är ju nästan tvärtom, för att jag tänkte säga, gör feminist arg genom att raka dina ben. Ja, det är samma sak. Är det nästan. Okej, okay, men då blir det ingen för shot. De vill ju ha håriga armhålor, de pratar ju ofta om det. Nej, de pratar om att frigöra kvinnan genom att ha kroppsbehåring. Ja. Typ. Och då pratar jag hellre om att utvisa våldtäktsmän än att det är okej att ha hår i armhålor. Ja, okej. Ja, jo, men så är det kanske. Så jag menar. Ja, det blir Therese Lindgren väldigt sur. Ja, och Therese Lindgren, hon är sur över att hon vill prata om hår i armhålor. Ja, hon bara så här, jag förstår inte om du är ironisk. Och då svarar nej, det är jag faktiskt inte. Ja. Men då var den lite lika. Ja, då blir det ingen shot. Ja, just okay. Det. Det var om de var olika. Då har jag min sista här. Ja. Jag har två kvar. Gör en feminist arg genom att bli glad över att män bjuder på middag. Det är faktiskt bra. Ja. Det känns som att bara så här, förlåt mig för att jag är tacksam och vill känna mig kvinnlig och uppskattad och att mannen då tar sitt ansvar och bjuder på middagen. Och sedan om man är glad över det så är det så här. Men jag har ju en teori på det här. Okay. Och jag är ganska säker på att den här teorin är 100% sann. Skulle kalla den vetenskaplig teori. Vetenskaplig teori? Vetenskaplig teori från mig. Och det är att... Är detta evidensbaserat rent liksom? Ja, men jag har gjort nej, undersökning har gjort själv. Research. Och det är att feminister är ofta tillsammans med sojapojkar. Sojapojkar betalar oftast inte för middagen. Medan kanske konservativa kvinnor är tillsammans med konservativa män som betalar för middagen. Och då är de här feministerna kanske arga över att de aldrig får någon betald middag. Alltså det grundar sig i avundsjuka. Alltså jag tror att mycket grundar sig i avundsjuka när det kommer till de här feministerna. För att, trust me when I say it, konservativa tjejer är lite snyggare. Det brukar vara så. Det brukar vara så. Förlåt, det får man inte säga. Det får man inte säga. Det får man inte säga. Nu tänker jag säga något annat som man inte får säga. Okej, okay, bara för att vi ska ta en shot. Ja, och det är att feminister blir sura när man säger att slöja är kvinnoförtryck. Skål på den. Skål. Jag vill inte ta den. Fy. Jag förstår inte folk kan köpa jag tänkte tequila. Slänga den så här bakom axeln på skoj. Men sen så såg jag att vi har massa dyra skärmar. Ja, det hade inte varit så populärt. Jag tror inte min chef hade blivit så glad. Nej. Så då får jag väl ta den då. Mm. Du hade ingen kvar? Nej. Ska jag dra den sista? Okej. Okay. Feminister blir sura när man säger att det inte finns något lönegap mellan kvinnor och män.
Ja, det blir de väldigt sura. Ja. Men alltså, ja, alltså det roliga är att allting som vi snackat om här nu känns som att det gör feminister i sin helhet liksom sura. Mm. Och alla från liksom Moderaterna till vänstern är liksom, kallar sig själva feminister i olika spektrum. Vi har ju liksom radikala feminister och sen så har vi feminister. Mm. Men det känns som att vår existens, jag vill bara återgå. Nu blir jag så här, när jag har fått i mig tre tequila blir jag så här filosofisk. Mm. Men vår existens gör de mer sura än vad bara generellt? Ja, alltså jag tror att våra listor tillsammans är ungefär lika mycket ilska som de känner över att se oss två. De vaknar ju om nätterna i ren liksom aggression över vår existens. Ja. Det är ju så här, jag ser dem skriva saker på TikTok, framförallt på din. Herregud, de är så sura. De är så sura på Denise. Ja, de alltså ni anar inte, så kan man så här komma hem. Vi säger att man har haft en utekväll, kommer hem vid tre, skrollar igenom telefonen. Så ser man så här, mellan klockan 12 och 3 på natten så sitter de och kommenterar Denise TikTok om hur vidrig, fruktansvärd hon är för vårt land, bla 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 bla. Hon får så mycket hat, säkert. Och sen så tänker jag bara så här, har du inget jobb att gå till? Ja. Inte för att jag är uppe men då. Men du var ju uppe och läste kommentarerna. Ja, men jag är en skåning så jag går faktiskt upp till mitt jobb dagen efter att jag supit. Det är faktiskt bra. Men jag tror genuint att för jag får upp, vilket är lite konstigt när jag tänker på det, jag får väldigt ofta upp förslag på Facebook om att jag ska gå på sån här feministisk självförsvar som Fi anordnar. Och jag tror att det poster. Ja, de var så här, och så här är det vi två så på varsin så bara. Puff, puff, puff. Ja. Nej, men jag tror att det är en komplott. Jag tror att de vill att du ska komma dit för att de ska ha någon att träna på. Så de försöker lura dig till Feministiskt initiativs självförsvarskurs. Ja. Och så kommer du dit där och bara, nu ska jag lära mig självförsvar för att liksom, akta mig för liksom, våldtäkts afghaner och så vidare. Mm. Och så kommer du dit och så står de där på rad bakom ett hörn och bara. Alltså grejen är att det hade ju varit obehagligt om det inte är så att jag vet hur det går till på de här kurserna. Och de övar ju på att stå bredbent, dra ut armen och säga stopp. Stopp min kropp! Ja, och ska jag då bara stå där och vara liksom den här övningsstocken och känna hur obehagligt det är? Det är kul om du säger så här, ja men vad händer då om man blir överfallsvåldtagen av en person med kniv och maskerad och vapen? Mm. Då får man bara tänka på vad han har gått igenom för att kunna utföra det här dådet. Då måste man egentligen bara prata med honom om hans trauma. Mm. Eller att den här videon borde lägga till på listan om den här saker videon, som gör feminister arga. Precis, detta är en instruktionsvideo på hur man gör feministerna arga. Och man kan egentligen bara använda hela den här videon i sin helhet för att göra dem arga. Mm. Så har ni någon feminist ni vill göra arg så kan ni kopiera länken och skicka den här videon till dem. Gör det, så får ni ha en fruktansvärt trevlig helg. Ha det bra. Hej då.